Du är vegan va? Mm. Jag har en idé. På en grej som vi skulle kunna göra tillsammans. Du och jag. En liten föreställning. En djurrättsföreställning. Vi skulle kunna döda två kycklingar. Två små söta kycklingar. Aldrig i livet. Vänta, låt mig förklara. Det är en jättebra idé. Det handlar om två kycklingar. Genom att offra livet på två kycklingar så kanske vi kan rädda livet på hundratusentals. Förstår du? De dödas med el eller får halsarna avskurna. Visa respekt för livet. Bojkotta djurindustrin. För din hälsas skull, för anständighetens skull, för jordens och rättvisans skull. Varje grillad kyckling har varit en gullig levande kyckling. Varje ägg kommer från en höna som lider och lever ett onaturligt liv. Det är bra, det är jättebra. Men du, hur många gjorde du? 900. Jag skulle ha gjort 1000, men det kommer att lära oss åka det. Det är bra, det är jättebra. Du ser trött ut. Har du suttit upp hela natten och skrivit flygblad? Har du blivit väckt? Han har börjat ringa igen. Jag har en idé. Andreas, din jävel, varför är du inte hemma? Jag hatar att prata med telefonsvarare. Var är du någonstans? Jag kan inte vara med imorgon. Jag fattar inte att jag trodde att jag skulle kunna det. Jag är ledsen, men det är fel. Det är fel att döda, även fast det leder till att man kan påverka. Jag fattar inte hur du fick mig att tro något annat. Jag kan inte vara med. Ring mig, hör du det? Ring. Nej, det går inte. Jag kan inte. Det är fel, fattar du inte det? Det som är fel är ju det som står på flygbladet. Eller hur? Men om vi inte gör någonting åt det så kommer ingen göra det. Om du inte vill, om du inte kan. Ja, jag gör det själv då. Men kan du inte hjälpa mig att dela ut flygbladen i alla fall? Redan? Nej, låt de sista ligga kvar på akvariet. Det är nog dags nu. Men titta, pappa. Åh, vilka söta kycklingar. Kan inte jag få en? Varför gör du så? Du, det är dags för dig att gå nu. Kom nu. Hallå, vad fan är det här? Läs på flygbladet! Vad fan tänker du göra? Du är för fan inte klok! Släpp stenen! Läs på flygbladet! Du är där! Lägg ifrån den stenen! Läs på flygbladet! Lägg ifrån den stenen! Läs på flygbladet! Släpp!